Fru talman, herr kommissionär, kollegor. EU är ett samarbete, inte en bankomat. Länder som bryter mot rättsstatens principer ska inte tro att de kan fortsätta kvittera ut EU-bidrag som om ingenting hade hänt. Korruption är ett gift som undergräver demokratin. Det måste stoppas, motverkas och avslöjas. Och den europeiska åklagarmyndigheten spelar här en viktig roll. Det är svårt att tala om korruption idag utan att nämna Alexej Navalny som förra året fick årets Sacharovpris, Europaparlamentets pris för yttrandefrihet. Han är mycket värdig vinnare och har fått betala ett högt personligt pris i form av både mordförsök och långa fängelsestraff för sin modiga kamp och för att avslöja korruption och maktmissbruk i Putins Ryssland. Ingen borde idag tvivla på att EU måste hålla rent framför egen dörr. Det finns ingen, absolut ingen plats för korruption i Europa.